Men det var med dig man kan göra såna här roliga grejer. Med Therese också. Alltså man kan inte göra riktigt såna här galna grejer. Fast jag tar nog av mina shorts. Ska jag gå in och sätta mig i diskbaljan? Fast jag måste åka ut lite vatten. Ja, kom igen nu då. Tänk om jag ramlar ut. Tänk om min väggen går sönder. Varför ska jag komma upp då? Alltså jag tror att jag överskattar.